En doftande, ren, bländande vithet. Är det inte så här vi alltid skulle vilja se vår tvätt? Den moderna maskinen har ju på ett underbart sätt kommit att bespara oss både nariga händer och verkande ryggar. Men för ett perfekt tvättresultat är också tvättmedlet av största betydelse. Nya låglödrande Radion 70 har utvecklats vetenskapligt för att motsvara alla krav ni har rätt att ställa på ett modernt tvättmedel. Det ska vara låglödrande för att passa även de modernaste tvättmaskiner. Just nu ser vi bara den mekaniska delen av tvättprocessen. Men för att förstå det vi inte ser, det vill säga hur Radion 70 arbetar, så får vi börja från början. Med vattnet. Enbart vatten rengör inte effektivt. Konstigt nog väter det inte ens effektivt. Det bildar helst en form med minsta möjliga yta som påminner om vackert skimrande pärlor. Det beror på en viss spänning i vattenytan. Med lite försiktighet går det här hur lätt som helst, just tack vare den så kallade ytspänningen. Vattendroppar på ett stycke tyg försöker alltså behålla sin form. Vid tvätt måste vi upphäva den förmågan. Vattnet måste ju tränga in i tyget om tvättmedlet ska kunna verka effektivt. Nu tillsätter vi Radion 70 upplöst i vatten och se. Föremålen sjunker därför att ytspänningen sänks. Vattnet väter plötsligt bättre. Tyget blir genomvått och smutsen tillgänglig. Nu först kan de tvättaktiva substanserna komma åt och effektivt lösgöra smutsen. Den vanligaste smutsen består av fett och oljor eller fast smuts som damm. Vanligt hushållsdamm väts dåligt. Det bara flyter på vattnet och det hjälper inte mycket att röra om. Lite olja som rödfärgats för att synas bättre går visserligen att fördela en aning, men oljedropparna sluter sig snart samman igen. En dos Radion 70 och förändringen är snabb. Smutspartiklarna blir jämnt fördelade och svävande i vätskan. Oljan fördelar sig lika snabbt i små, små droppar. Detta är alltså det moderna tvättmedlets två viktigaste uppgifter, att häva ytspänningen och att bryta ner och fördela smuts. Låt oss pröva med den här duken. För att få den ren måste vi alltså ha en tvättaktiv substans. Det kan vara tvål, syntetiska tensider eller helst som i Radion 70 en blandning av båda. De tvättaktiva substanserna lyfter smutsen från tvättgodset och håller den svävande i tvättlösningen tills den sköljs bort. Det arbetet kan inte tensiderna klara av ensamma. Man måste också tillsätta ett alkali, till exempel fosfat. Det hjälper till att hålla den lösta smutsen svävande i tvättlösningen. Men en del av smutsen vill gärna falla tillbaka på tvättgodset, vilket så småningom skulle göra tvätten gråaktig till färgen. Därför tillsätts CMC, ett ämne som har förmåga att hindra den redan lösta smutsen att återfastna på tvätten. Fläckar är en missfärgning som fordrar blekning för att försvinna, varför vi tillsätter perborat, ett milt blekmedel som verkar i temperaturer över 60 grader. Nu är duken absolut ren, men den gnistrande vithet vi eftersträvar får tvätten först genom de speciella optiska vitmedlen i Radion 70. Dessa ämnen utför själva tvättarbetet, men tvättmedlet innehåller fler ingredienser. Silikat eller vattenglas till exempel för att skydda aluminium och lättmetall i tvättkärlen. Och naturligtvis lite parfym. Radion 70 innehåller alltså tvättaktiva substanser, fosfat, CMC, perborat, optiska vitmedel, silikat och parfym. Alla de här ingredienserna i låglödrande Radion 70 arbetar hela tiden i er tvättmaskin. Och resultatet? En ren och överlägset vit tvätt.